Ja, det är väldigt trevligt att få komma tillbaka hit och stå här idag just när vi ska ha den här aktiviteten som jag kommer att förklara lite senare och som ordförande för Hemgårdens vänner. Hemgårdens vänner startade i slutet av 60-talet, 1969 tror jag, utav många ihärdiga, trogna medlemmar i Hemgården. Vi har förändrat Hemgårdens vänners inriktning och vi har förändrat styrelsens arbete. Och vad har vi gjort då? Jo, vi har gjort så här att vi har sagt med allas medgivande att från och med nu så ska vi varje år dela ut stipendier till en eller flera som har gjort kanske en insats för många. De har varit gjort någonting för Hemgården kanske och så vidare. Och det hoppas vi ska bli en tradition. Vi är ganska få i styrelsen och styrelsen har fått mandat att själva inom sig välja vilka eller vilka som ska få det årliga stipendiet. Det här stipendiet söker man inte heller, det är alltså, man kan inte söka det, utan det blir en överraskning. Vilket jag hoppas då att det ska bli för de som ska få det idag, för det är faktiskt flera stycken. Styrelsen beslutar att för verksamhetsåret 2012 utdela följande stipendium. Och då tycker jag att ni, det som jag nämner här kommer fram och så står vi alla tillsammans här fram. 5000 kronor till en var av Sofia Hedlund och Dennis Claesson för att de gemensamt startat och drivit dramafabriken vid Hemgården. Med teaterverksamhet för såväl ungdomar som äldre. Ska vi börja med er? Kommer ni fram? Det ser väldigt bra ut. Det är många av er känner igen oss. Vi kan gå lite längre fram tror jag så ljuset bättre. Vi har ytterligare en stipendiat. 5000 kronor till Kristoffer Johansson som startat och arrangerat torsdagsallén och fredagsallén vid Hemgården. Han har härigenom skapat en plattform för unga musiker. Välkommen fram. Kan gå utan att ramla ner. Ja, i vissa försäkringar. Men kom ni fram till honom då. Ja, hur, kan du bara väldigt kortfattat berätta vad Dramafabriken är? Ja, vi är en ungdomsdel utav här på Hemgården. Eller har varit. Vi försöker dra oss väg om. Vi tar ju student nu så att vi försöker ta oss väg härifrån också. Men vi kommer nog tillbaka. Du har fått jobb på Stadsteatern. Ja, jag jobbar där. Ja. Du ser, här går det snabbt. Och sen, ja, nu har jag berättat vad Dramafabriken är. Kan du säga något också? Ja, det är en... Hur många har ni varit där? Ja, 20-25 personer kan jag nog visa. Varje gång? Nej, inte varje gång, men minst 10 eller 12. Har det varit, ni har varit lite olika åldrar, jag förstått också, men har det varit kul det här? Ja, det har varit jätteroligt. Det har varit... Du ska inte satsa på teater, du va? Nej, det vill jag inte riktigt. Men jag skulle gärna vilja ha det som ska du bli när du blir stor då? Jag frågar inte den frågan. Jag gjorde en undersökning på nätet. Man kan göra det. Det är väldigt populärt när jag ser på Facebook. Så jag gjorde en undersökning. Då ska man kolla vad som man tycker är bäst och sämst om. Och sen när det var klart så kom svaret. Jag ska bli dietist. Lycka till i fortsättningen. Och här har vi Kristoffer som han har härigenom skapat en plattform med unga musiker. Vad innebär det här med torsdags- och fredagsallén? Torsdags- och fredagsallén har varit musikarrangemang som har hållit på här i närmare 3 år nu. Där unga musiker har fått chansen att stå och spela på en scen som inte riktigt är en fritidsgårdsscen och inte riktigt den här stora scenen utan en vi har myntat som en mellanscen. Och det är väldigt viktigt för unga band att ha någonstans att gå och kunna komma ut och spela sin musik och kunna synas för en ny publik som de kanske inte skulle synas för annars. Den lokalen som vi, det är lite som du säger, den lokalen som vi sitter i nu när jag var tonåring då på 60-talet, då var det alltså kö här ute. Och här var orkestrar som spelade och det var många lokala orkestrar som var här och fick sin chans. Och sen var det då även lite mer kända, men framförallt var det lokala. Och här var alltså fullständigt fullsatt. Det var inga bord utan vi fick stå här. Hur känner du efter de här 3 åren? Har det nu läget så hårt?
nulägesrapporten är väl att lite själviskt tro att de här nya scenerna som har börjat komma upp som svampar i jorden här är lite inspirerade utav oss och att vi är några att se upp till. Här är alltså Broadway och så menar du off Broadway den andra då? Precis, precis. Det är väldigt viktigt det här att skapa scener för alla typer av den här aktiviteten, både dans och sång och musik och ja, vad det nu kan vara. Ni kan stanna er tillsammans där, tror jag. Ni har gjort en, och gör en väldigt stor insats för, i detta fallet då, ungdomar. Sofia Hedlund. Så jag tror bara får ni här så annars. Varsågod. Och sen har vi då Dennis. Dennis ska få se. Här har skrivit fel, det är 50 000. Nej, Kristoffer, står det 5 kronor. Varsågod. Blommorna kommer Monica med här. Monica Larsson som är spindeln i nätet, en av spillarna på Hemgården. Många känner igen henne och gör också en stor insats. Men vi kan tyvärr inte inom styrelsen. Monica är med i styrelsen, vi kan inte, eller kan vi ge varandra stipendier, det går inte. Här har ni alltså tre stycken ungdomar som ideellt, mycket ideella insatser, gör mycket för andra människor. Det här är fantastiskt att se. Och som jag sa innan så alla vi som är här önskar er lycka till i framtiden, var ni än kommer att hamna någonstans. Men framförallt, fortsätta kämpa och vi är så glada att vi har haft det här och att vi har det här. En applåd! My heart, so why not take all of me?